Hallå och välkommen till ett nytt avsnitt av Hedlund spelar. Det är jag som är Christian Hedlund och det ska bli lite tåg idag. Det här är ett avsnitt som spelas in den 5 augusti så att nu är sommaren över, höll jag på att säga. Det är den ju absolut inte. Min fru sa det igår, bara, nu känns det som att hösten är, men så är det ju inte. September kan bli varmt också, men lite så här. Jag har haft semester i juli, tagit det lugnt och nu är jag tillbaka på kontoret. Klockan är 8:30 så att jag startade tidigt och tänkte att jag har mycket att göra idag så det är lika bra att börja lugnt och mysigt med lite tåg och en inspelning till dig. Jag hoppas du har haft en bra sommar hittills. Du kanske ser det här mitt i vintern så det spelar roll. Jag hoppas du har haft en bra dag då. Jag tänkte faktiskt ta det väldigt piano den här gången med den här fina delen utav Trains in World, West Somerset Railway. Och jag vet att jag har gjort några stycken, en sommarrun och en vinterrun med den här tidigare, med det här lilla loket. Men jag funderar på om jag skulle göra den här lilla loket, klass 09, som har blivit inkallad för att det är så mycket turister som åker. Och åka åt andra hållet, från den förra, som du ser här, Land Cruise, tog vi turister ner till Bishop's Lydard? Nej. Och den här rundan går åt andra hållet. Så jag tänkte, vad fasen, och här uppe ska det finnas lite plankorsningar och sådär. Så jag tyckte att det lät som en mysig runda. Välkommen! Nu ska jag slösa med din tid. Du borde egentligen göra massa annat viktigt, men nu är du här. Darcy Bros. Welcome to Bishop's Lydard. Let's get this train into service. Oj, vad fint. Oj, vilket fint väder. Titta, beware of trains. Va? Nej, det här går inte jag är nöjd. Jag är glad och nöjd. Bara av att hoppa in. Det var en sån skön sommarkänsla. Är det här, eller hur? Är det en korg? Som det står något på. Help! Korgen behöver hjälp. Ska vi se, hoppa in. Sit in the driver's seat. Yes, please. Får jag gå ombord? Tack. Stänga dörren. Så. Då ska vi se vad vi ska göra. Set the main light switch to on. Vad har vi? Den där uppe. Climb down and switch the marker lights on. Okej. Okay. Kan man gå ner här? Oj, hjälp, jag bara ramla ut. Inget tåg som kommer på den här lägen. Ska vi se, marker light. Så. Den också, va? Nej, det är bara den som ska vara på. Okej. Okay. Gå upp igen. Vi ska prata om nya trainsim, såklart. Vad gör man det då? Så här, kanske tab? Unlock doors. Jag får inte tabba. Jaha, jag måste kanske sitta här. Ja. Så. Unlock. Och nu ska vi se. Right blir det, va? Vi går ut och kollar. Så att det blir rätt. Vi ska prata om nya trains. Jag ska bara se. Så. Mysigt. Jo! Nya trainsim. Eller Trainsim World 2020 ska ju komma här i augusti. Med... I och för sig, det är i princip, alltså, Dovetail Games går igen den gamla vägen alla Train Simulator 19 och, eller Train Simulator sedan 2012 och bara uppdaterar spelet med nytt material och behåller alla de gamla sakerna, vilket väl i sig är helt okej. Det som är problemet har väl alltid varit ett överpris på den här produkten, men det man gör nu är att inkludera massor av de kartor som finns i spelet redan. Och sen så lägger man till en deluxe-version, en amerikansk passagerarrutt som jag har sett. Som är Peninsula Corridor heter den, va? Pennsylvania Corridor? Kommer inte ihåg nu. Där kan du bättre än jag, det är enkelt att googla fram. För du vet väl hur internet fungerar. Så att jag, och den är ju så, du vet ju hur jag är och amerikanska rutter. Inte sådär, jag tycker inte det är jättesexigt. Men... själva paketet, det som jag har alla kartor som ingår i det här 2020, förutom en utav de tyska kartorna som jag kan få till rabatterat pris, den tror jag faktiskt ska slå mig på och se hur jag
Ja, men se om jag kan, vad för pris jag kan få den för, och så testa den. För jag tror att det är folk på kanalen som vill se den. Och det gör jag ju tack vare mina medlemmar, betalmedlemmar, som ju gör att jag kan köpa allt detta DLC på regelbunden basis. Så tack så mycket. Extra tack till er, såklart. Som vanligt. Så det kanske jag ska kika på så småningom. Men vi får se, när det där släpps så kan vi kika närmare på det. Lock doors. Objective complete. Reverser forward. Throttle. Kan man ta den? Så här då. Rör den sig då? Det gör den. Det tutar kanske. Vad gör man där då? Vad är tutan? Horn. Window. Vad är tutan på den här? Set brakes to release. Jaha, det har jag inte gjort. Så. Increase the throttle and sound the horn. Där är tutan. Nu är det så. Jag kanske ska läsa vad jag ska göra. Oh, vilken mysig. Men kan jag öppna? Det är en sommardag liksom. Oh, Koppla loss kameran. Vi gör så här. Nähä, jag fick inte gå där. Gasar vi lite. Vilken mysig sommardag, verkligen. Trottla upp här nu så vi kommer till 15, 18 miles per hour. Kilometer i timmen har jag inställt på. Det är därför jag blir så förvirrad. Okej, det är för att jag har kört så. För att jag har kört tysk rutt innan. Så, nu. Makes more sense. Du skulle bli förvånad om du såg hur många kommentarer som jag får fråga. Hur ändrar du mellan meter och miles per hour, eller kilometer och miles per hour? Jag blir så förvånad över att folk inte provar att gå in i en optionsmeny. Men så är det väl. Shame, jag var likadan när jag var liten. Stänger här. Oj, det är lite, är det uppförsbacka lite grann, men det är inte världens starkaste lok heller. Det här är ju inte världens snabbaste bana. 25 miles per hour är väl topphastigheten på den här rutten, så att det blir en ganska långsam, mysig vända, men det kan vi leva med. Ser ingenting framåt just nu, men det är väl lite klassiskt. Kommer inte högre med throttle, men här throttle running forward. Ja, bra fan. Där ser vi framåt. Nej, men så Train Sim World 2020, vi får väl se vad det tar vägen. Som sagt, det kan bli mycket stor anledning att kika på. Framförallt, som sagt, jag vill tacka betalmedlemmarna. Är det så att du är nyfiken på det där, tänker att men Hedlund, han har slösat så pass mycket med min tid, så han är värd mer, eller mer av mitt stöd, rättare sagt. Det är inget tvång. Jag kan det enda jag kan erbjuda dig i gengäld är videos och en chatt. Vad händer med ljudet? Okej, okay. Så att det är absolut inget tvång, men ni som hjälper mig, ni hjälper mig något fantastiskt. Länk i beskrivningen. Men jag är lite nyfiken på att se vad de tar vägen någonstans 2020. Jag är framförallt nyfiken på de rutterna som ska komma under närmsta året. I och med att de har varit och besökt... vad är det med ljudet? Det här är ju en bugg. Det är sån här. Kolla, så här ska det inte låta. Eller så kanske så här det ska låta. Kanske ljudet som har buggat innan. Det här var ganska mysigt i för sig. Men den går inte fortare än så här. 15. Det blir en långsam åktur.
Och när du tittar på det här så finns det säkert en video uppe där jag faktiskt diskuterat de nya grejerna som jag har fått tillgång till på YouTube. Och det är betalnivåer. Just nu när jag spelar in det här så har jag medlemsnivå. En medlemsnivå, en enda. Och den ligger på, vad är det, 49 kronor i månaden. Varav jag får 70%. Resten tar YouTube. Så 30% tar YouTube. Eller Google. Which is fine, såklart. Men jag har fått tillgång till nu flera nivåer. Vilket gör att jag skulle kunna göra en nivå som ligger under den här 49 kronors nivån. Och det är då någonstans mellan 9 och 19 kronor kan jag föreslå som pris. Då får du inte samma grejer som du får på nästa medlemsnivå. Och sen så då en mellannivå på kanske 49 och sen en över det. Vem nu som skulle vara fantastiskt dåraktig nog att betala mer än 49 kronor i månaden, I don't know. Men om det nu skulle vara någon som bara för en månad vill hjälpa extra så finns möjligheten där. Det grejen är ju den, problematiken med de där medlemsnivåerna, det är ju det att jag har ingenting att erbjuda förutom videos. Jag tänker ju inte göra merch. Jag har ingen, alltså det finns inte tillräckligt många som vill köpa merch. Och sen är det väl också den frågan om att jag hinner liksom. Det här är inte mitt heltidsjobb, så att jag har liksom inte tid att producera någonting annat. Jag kommer aldrig liksom producera träffa mig och spela med mig, för jag vill inte träffa folk och spela med folk. Brutalt ärligt, men det är ingenting som jag är intresserad utav. Så att då är frågan, varför skulle folk betala mer? Så att jag ska göra en infovideo där jag pratar om det där. Och den finns säkert på kanalen nu under spellistan. Vad händer på kanalen? Jag ska nämligen spela in den senare idag. Och den här videon kommer släppas efter det. Så ja, jag hoppas att du får... Detta där var en broms. Är det bara jag eller den här texturen lite otydlig? Titta. Så här kan vi väl sitta resten av Let's Playen. Wow. Nej. Vad var det jag tänkte göra? Ja, men vi tar den här kameran istället. Den. Inte det här väldigt, väldigt, väldigt somrigt. Perfekt första tågstream för säsongen. Nej, så annars ska jag jobba idag. Jag är tillbaka på... Det står en vit skåpbil. Okej, det här, notera klockslaget. Vad är klockan i spelet? 12.33 såg jag en vit skåpbil ute på en äng. Det är en sån där vittnesuppgift som kan bli viktig. Man ska inte lita på vita skåpbilar. Nej, men jag ska tillbaka på Lionbite, indiespelsföretaget som jag har castat för, eller rollsatt. Det börjar närma sig någon form av första spelsläpp kanske. Och det ska jag assistera med, vilket jag är jättepepp inför. Det ska bli sjukt roligt att göra. Men det ska jag göra senare idag, och därför tänkte jag också preppa lite videos. Jag har försökt nu för att hinna med allting. Jag vet att det kommer bli en sensommarhöst som har mycket jobb med sig. Och då tänker jag försöka preparera lite så att videorna produceras i alla fall en vecka i förväg. Nu är det måndag idag, det här är lördagens video, vad jag tror i alla fall. Och jag försöker helt enkelt hamna lite i framkant med videoproduktionen så att du får material, men jag slipper stressen med att oj, jag har inte gjort någon video till imorgon. Så det känns faktiskt väldigt bra. Här är ett litet potatisland. Nej, så att jag är väldigt glad att vara tillbaka på Lionbite. Jag vet att det är mycket dubb på gång. Det är en ny serie på Netflix som jag och Lin Erner är med i, min partner in stupidity. Och alltså den som heter 12 Forever på Netflix. Det är nog det sjukaste jag dubbat någonsin. Den är också extremt rolig. Jag har tre karaktärer i den: Borbo, Colin och Mr. Tasty. Bara det att Mr. Tasty är en korsning mellan en byrålåda och en ballong borde säga dig allting.
Och det är nog det roligaste. Den är helt fantastisk. Helt fantastisk. Jag ska försöka lägga upp någon form av röstprov på i sociala medier, för att den är, ja, otroligt. Så jag vet att det är mer dubbning på gång. Det blir en hektisk sensommarhöst. Det blir väldigt roligt. Och dessutom har min fru börjat nytt jobb. Efter att ha varit egenföretagare i 3-4 år så har hon blivit anställd nu. Vilket är bra för både familjen och för henne. Hon är väldigt nöjd. Det är första dagen imorgon. Men hon är redan väldigt nöjd. Nervös idag, såklart. Men det gör också att vi får lite nya rutiner. Så vissa, hon kommer nämligen varva mellan att jobba dag och kväll. Så vissa tillfällen under månaderna eller veckorna här framöver, typ var tredje vecka, kommer jag jobba sena kvällar istället för att hon jobbar morgon. Och då för att vi ska kunna hämta och lämna på förskolan. Och få tid naturligtvis med Indie också. Så då kommer jag nog kvällssända lite grann, streama med Linn eller mig själv, och det kan bli roligt. Det finns mycket att se fram emot den här, som sagt, sensommaren, hösten. Du, det går inte fort. Och jag kommer inte högre än, den går bara 15 den här. Så det blir naturligtvis en långsam let's play. Nej, men då kommer jag att tänka på roliga jobb som jag har framför mig. Så kommer jag tänka på, har jag någonsin haft, när hade jag gjort ett jobb som jag tyckte var riktigt tråkigt sist? Och jag kom att tänka på ett så här presentatörsjobb. Alltså, jag har tidigare erbjudit mina tjänster i form av konferencier. Jag skulle kunna göra det nu också. Om tiden finns. Men det var länge sedan jag gjorde ett konferensierjobb nu. Men där sitter det i ryggmärgen. Mycket tack vare att jag är så van att stå och prata. Alltså, det var ju därför jag startade med YouTube. Var för att jag är utbildad programledare. Jag har jobbat i radio. Jag tänkte, om inte jag fortsätter med det här, då kommer det att bli rostigt. Och så kommer jag inte klara av det. Så att, därför tänkte jag, men jag fortsätter att YouTube. Så håller jag de där skillsen vid liv. Och så att det känns fortfarande så här helt okej att göra ett konferensierjobb. Men då var jag, pixelko? Nej, polygonko som bara står där. Oj, den låg och vila. Men lite rörelse på den där hade varit fint. Nej, för mycket begärt. Ko. Det hade vi för övrigt en diskussion om, jag och min fru och min svärmor. Jag sa, min fru hade haft ett träningspass med sin pappa. Hon får honom att röra sig. Han är ju över 75, så att det är bra med rörelse. Så hon tränar honom lite grann. Hon är utbildad PT, min fru. Och så hade hon ställt ut sådana här konor. Fotbollsträningskonor. Och jag sa där, men ska jag flytta den här konan? Och både min fru och min svärmor var så här, kona? Nej, kon heter det i singular. Jag bara, oj, har jag sagt fel hela mitt liv? Ja, ska jag flytta denna kon? Och jag blev så här, va? Har jag alla gånger i hela mitt liv sagt kona? En kona, och det är en kon. Så att jag var alldeles så här mind blown. Jag var lite förvirrad, och sen så dog argumentet och så gick svärmor hem. Och så tänkte jag, men jag kollar Svenska akademiska ordlistan, för den har jag ju i mobilen. Och mycket riktigt visade det sig att det heter kona. En fotbollskona eller en vägkona. Och så sa jag det till dem och de blev alldeles, va? Va? Och sånt där tycker jag är så roligt. Och vi kom fram till, min svärmor är från Värmland. Och min svärfar är från Gävle. Så att då kom vi fram till att säga en kon, det måste, eller det är mycket möjligt, det här är bara en vild teori, att det är dialektalt. En kon, en fotbollskon, en vägkon, en vägkona. Det heter kona. En kona. Men jag tyckte det där var intressant när de var så säkra så att jag blev osäker, och sen så visade att jag hade rätt. Vilket jag sällan har gentemot min svärmor när hon med så här, för att, ja, även om man inte vill erkänna det, så har mammor oftast rätt. Men den här gången var det inte så att jag stoltserade. Och kommer leva på den för alltid. Hej! Nej, men sånt där är roligt. Jo, tillbaka till tråkiga jobb. Jag gjorde ett konferensierjobb för ett sportmärke.
De skulle ha en julfest och behövde en konferensier. Som stod på scen och bara presenterade när chefen skulle komma upp och tacka av och sådär. Och jag tyckte det lät jätteroligt. Så jag skrev en... Och jag hade en relation till det här idrottsmärket. Jag behöver inte säga vilket det var, men Rudo Dasslers brorsa var involverad i det i alla fall. Nu ska vi se, ska jag bara se. Nej, jag kommer ju... Det kommer ju inte vara något problem att bromsa här. Var är bromsen? Där. Så jag gick upp på scen. Eller fick reda på att jag hade ett personligt liksom, en relation på grund av att märket var stort i mina kretsar när jag var tonåring. Så jag hade en stor relation till märket. Och skrev en liten presentation om det och liksom ett fint kärleksbrev till det här märket som introduktion. Det var inte allt för långt. Men jag tyckte, och det handlade om liksom, jag visade mig sårbar på ett sätt och pratade om att märket hade betytt mycket för mig för att hitta en identitet och sådär. Så jag tyckte att det var passande att hylla dem när de skulle ha julfest och bara skapa god stämning och sådär. Sen var det jag skulle göra resten av kvällen var i princip att underhålla dem och se till att festen fortgick liksom. Och sen när deras chef skulle komma upp och hålla ett tal så skulle jag då skrev en liten introduktion om honom och skulle presentera. Så det var de uppgifterna jag fick och jag bara, ja men det blev väl jättebra, det var väl inga konstigheter liksom. Det var bara det att strax innan jag går upp, ska vi rulla sista bitarna. Okej, den tappar alldeles för mycket hastighet för det. Så får jag reda på att de har haft... Folk har blivit avskedade, varslade rättare sagt. Folk har blivit... kommer inte ha kvar jobbet efter nyår i princip. Så att det här är sista julfesten för vissa utav de inblandade. Och det är ju katastrofalt. För att stämningen bland de som jag ska gå upp och prata inför är ju... De är upprörda och ledsna. Och står ju bara och diskuterar... Jaha, hur fasen gick det här? De hade liksom fått reda på det ganska nyligen också. Så det var ju bara skit egentligen. Vilket gör att när jag går upp och de... Det här är också en sån här grej. Jag var programledare på radio då. Vilket inte betyder någonting i någonting. För att det var ingen som visste vem jag var. Ingen brydde sig heller för den delen. För det är så vi människor funkar. När det är en radioprofil vi känner igen, då kanske man liksom stannar upp en stund och bara, ah, men nu kan jag tänka på något annat. Men det var ingen som visste vem jag var eller brydde sig. Så att, och det märktes också, för de hade en, nu kommer jag inte ihåg vem det var, men de hade en annan person, personlighet där, då en kändis som kom upp. Och när den personen kom upp, då bara, wow! Då var det fantastiskt. Men när jag kom upp så var det, då var det ingen som brydde sig överhuvudtaget. Utan när jag kom upp och skulle berätta min historia som jag då ville ha. Eller som jag då ville dela med dem. Ska jag bara säga det. Oj, jag var inte riktigt nära hörru. Hur fasen gick det? Jag var lite ovan med bromsen, men är hela tåget på plattform? Ja, det är det. Då det är okej. Okay. Unlock left blir det, yes. Som att de inte förstod att dörrarna skulle öppnas här bakom mig. Nej, så jag, när jag går upp och... Jag kan inte titta ut, eller hur? Nej, vi stänger. Ja, titta. Det blev ju fint det där. Var det någon som gick av? Ja, en kille. Mr. Bag James. Så när jag går upp och berättar min historia så är det... Det är ingen som tystnar överhuvudtaget. Det är det jag menar. Hade det varit någon som de kände igen hade de ändå kunnat ta bort liksom den här jobbiga känslan de hade och de kunde tänka på något annat. Men nu kom det upp någon random lirare som börjar berätta en historia om någonting de inte bryr sig. Så att det jag gör är att försöka att ge dem någonting att tänka på eller starta kvällen som jag var mitt uppdrag också. Det är det jobbet jag har blivit betalad för att göra. Så att när jag försöker göra det så är det liksom ingen som tystnar. Alla bara pratar. Det är några längst fram. Vadå lock? Hallå? Har jag öppnat på andra sidan? Va? Okej. Okay. Mycket märkligt. Jag tyckte inte jag klickade. Får du spola tillbaka? Eller så såg du. Vad fan håller han på med? Det är den vanligaste frågan när folk tittar på mina Let's Plays. Vad fan?
tuta? Ska vi tuta? Så? Gissar att den här inte accelererar så värst fort så att jag kan bara ta full gas och så åker vi. Ja, det är ingen som kommer bli chockad eller må dåligt av det här. Nej. West Somerset Railway. Okej, då vet vi att bromsen tar rätt bra. Och vi åker inte så fort. Så folk står ju och pratar. Och jag försöker berätta min historia och inser ganska fort. För det är några längst fram som bara shh. Men det är ingen som lyssnar för de pratar. De är ju upprörda naturligtvis. Så att efter ett tag så märker jag bara rundar av min historia. Nej, så det var mitt, ja, det var min historia med det här märket. Jag hoppas ni får en trevlig kväll. Nu blir det musik. Och så gick jag av från scenen och insåg, wow, det är, finns ingenting för mig här att göra egentligen. Alltså jag tillför ingenting. Jag kan inte göra någonting för de här människorna. Så då tänkte jag, nej men då sätter jag mig här i green room som fanns bakom. Det fanns en liten skyffe egentligen. Ja, just det, det också. Åh gud, det hade jag glömt. Ni kids hade sagt cringe. Hur kommer det sig att jag helt plötsligt... Ja, det är nedförsbacke nu. Jag hade blivit tillfrågad att ha på mig... Det fanns en designer... Nu ska vi se, måste jag bromsa. Så. En designerdress från det här företaget. En mjukisdress designer utav en välkänd person. Som såg helt, det var liksom, det var sportig, såg ut som en någon form utav, alltså träningsdräkt. Men det var paljetter på den. Åh, nu kommer en, plankors, eller var det bara en whistle? Det är sådär, first application, och så gasar vi. Ja, men där håller vi en bra. Förlåt, det här måste vi ha. Det här måste vi ha. Wow, vad fort det gick. Fan. Stäng bakom, okej. Va? Okej, guld. Rent guld. Eller hur? Så att det var en designerdress, mjukisdress med paljetter på. Och de bara, kan du ha på dig den här för det är en liten kul grej. Och jag tänkte, ja men absolut. Så till, lägg då på att jag, ingen lyssnar på vad jag säger, ingen är intresserad av vad jag säger. Jag står och berättar om en känslig historia om min relation till det här märket. I en dräkt som ser jävlig ut. Och det fick jag reda på efteråt, för jag tyckte att så här, ingen reagerade på att jag hade på mig den här dräkten. Vilket jag tyckte var så här. Va? Det var ingen som ens reagerade på det. Det bara visade sig att den där dräkten hade cirkulerat på kontoret veckan innan. Så alla hade haft på sig den. Så att jag hade på mig den var inget speciellt överhuvudtaget. Så att jag kommer in där och tror att jag säger, det här är en dräkt som folk har sett på bild. Och de tycker, va? Har han på sig den? Den kostade liksom så här multum. Men alla hade provat den och sett den. Så ingen tyckte det var speciellt. Så jag kommer upp och har... Med vad jag tycker är världens häftigaste överraskning, eller en rolig överraskning, en kul grej, vilket det inte är. Med en historia ingen bryr sig om, i en stämning som ingen vill ha. Och jag insåg ju så här att det här är... Jaha, den bromsar. När jag bromsar så åker gasen ner, okej? Okay? Nu åker vi förbi en plankorsning här. Igen. Härligt. Jag gillar de här små. Så jag insåg ganska fort att nej, men det här är jag, det jag är betald för att göra här är ingenting som någon här vill ha. Överhuvudtaget. Så att... Nej, så att jag gick av scenen. Avslutade min historia tidigt. Gick av scenen och sen så... väntade jag bara på att få fortsätta göra. Jag väntade ut tiden. För sen var det att gå upp och säga någonting mer. Så ja, nu bla bla bla, kommer ni få det här. Och det var ingen som lyssnade på mig under resten av kvällen heller. Så att det var verkligen så här. Här var bla bla bla. Och här kommer, det var mest som en infohögtalare. Det hade vem som helst kunnat göra.
Men och sen när deras chef kom och skulle upp och prata om det här jobbiga varslet, så var det också så här, ja, du ska introducera deras chef, och jag bara, jag kan inte dra den här historien jag har skrivit i manus om honom, för det är ingen som vill höra det här. Så jag sa bara, nu kommer eran chef och han ska säga några välvalda ord, en applåd för blah, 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 och så gick av scenen. Det var det jag gjorde. Och sen sa jag, de var, och min kontakt där, jag märkte på henne att hon hade så här, det blev inte alls lätthanterligt för Christian. Så hon var så här, vill du ha lite att dricka och sådär? Och jag bara, nej, jag är färdig, eller hur? Hon bara, ja, det, nu är det fest-ish. Jag bara, lycka till med den. Så att jag drog direkt efter det. Annars hade jag kunnat stanna och hänga lite och prata med folk så här, men det var ingen som var intresserad av att prata med mig, och jag kunde inte säga någonting till dem, och det var bara så här, det var bara jobbigt för alla inblandade att vara där. Så att jag drog tidigt, och då är det en på vägen ut när jag har tagit på mig, för det var ett bra betalt gig. men du vet, det var liksom en månadslön på de här timmarna, men det var ju fruktansvärt. Så att det jag gjorde var att jag drog på mig mina kläder och så tog jag en taxi hem. För det var ganska sent när jag väl var färdig. Avtalet var att jag skulle hålla på till 10 eller något sånt där. Men jag tror jag gjorde fyra grejer under dem, från klockan 6 till 10. Och sen så rörde jag mig hemåt. Och då är det en i receptionen. Alltså han satt inte i receptionen, men han stod och drack och pratade med några vänner och lite så här småfull. Så när jag drar och säger bara, hej då, hej, tack så mycket, hej, så tittar han på mig lite småfull och bara, skrattar hela vägen till banken. Och jag bara, ish. Nu ska vi se, kommer vi in med höga 25 miles per hour på station här. Oj då, nu gick det tydligen inte att stanna. Nej men alltså, okej. Okay. Jag overshot, men det här blir nog bra ändå. Var det nedförsbacke nu? Okej, okay, den är lite svårberäknelig helt enkelt. Jag kanske kom lite snabbt också, 25 den här gången jämförelse. Okej, okay. Så får det vara. Unlock left, så. Nu vet jag vad jag gjorde för fel med dörrarna sist också. Hur mycket missade jag då? Ja. Mind the fall, please. Så det var typ det värsta jobbet jag gjort på länge. Otroligt dryg, alltså jobbig situation för som sagt alla inblandade. Mycket märkligt. Men jag har inte gjort någon konferensierjobb sen dess. Det skulle vara kul att, alltså under rätt omständigheter kan konferensierjobb vara väldigt kul. Det är alltid roligt att underhålla människor och hjälpa människor att få en trevlig kväll. Behöver du en konferensier, så går du in på oneman20voices.com. Kanske för kickoffen, kanske för julfesten. Beställ nu, och ringer du inom 10 minuter, ja du hörde rätt, 10 minuter, då får du ett mitso knivset på köpet. Load passenger. Okej, nästa station. Vad hände? Varför dog tåget? Vad händer? Vad händer med mitt tåg? Nu åker vi. Jag tror jag drog gasen i botten för tidigt. Hela motorn bara, vad gör han? Oj, nu dog ljudet. Okej, det här spelet är Okej, nu kan vi kanske. Som sagt, det är inte så att de här hastigheterna kommer få folk att kräkas direkt. Här är ju ändå mysigt att stå och titta bakåt så här. Det här är en jäkligt mysig vy. Det kommer vi aldrig komma ifrån, eller? Så här.
Ah, tåg. Vad är det med er? Vad är det ni gör med mig? Vad är det ni gör med oss? För jag är inte själv. Tvåan då? Ska vi se om den... Är det nedförsbacke? Okej, måste vi ha lite. Det här tar lite tid innan liksom bromsen kickar in. Men när den väl gör det så är det... Så är den effektiv. Men jag måste komma in i kanske lite lägre hastighet på själva... när jag kommer in till plattformen. Willyton. Ska vi till näst. Willyton? Next stop, Willyton. At 12:59. Oj! Okej! Det var det man kunde göra. Vad spännande. Vad mysigt. 23 miles per hour kan vi faktiskt öka till 4. Det är ju inte ett jättestarkt lok. Det är det ju inte. Men det är charmigt. Oh, jag gillar de här speglingarna, träden som flimrar förbi i den välpolerade hyddan. Hyddan? Hyddan? Gud, vad med om jag köpte en, eller min fru rättare sagt, köpte en leksak till vår dotter igår på ÖoB. Hon var inne och handlade snabbt och hittade en traktor som min dotter har... Ja, men fastnat för traktorer och bilar och sånt. Hon tycker det är jätteroligt. Så såg hon någonting som var anpassat för hennes ålder och tänkte, men den där ska hon ha. Sista dagen på sommarlovet. Det var länge sedan. Länge sedan hon fick en ny leksak. Så köpte hon den. Och först så höll jag på att garva ihjäl mig för att det står på sidan. Innehåller 40 olika ljud. Och jag frågar min fru, varför? Varför köper du en leksak? Det var en traktor med ett flak och så var det en bonde och så var det djur. Och när man satte ner djuren så spelade de olika låtar. Framförallt så när man satte ner bonden i förarsätet så spelade den här Olsson hade en bondagård. Det var bara det att gubben sitter så löst så att bara han vickar så börjar låten om från början. Så fort man kör med den så börjar låten om från början. Och det betyder att jag frågade ännu mer när vi väl packat upp den leksaken. You get the point. Så tittar jag på min fru och jag bara, varför? Och då svarar hon, hon skrattar. Josefin tittar på mig, hon bara, jag kikade på Duplo också. Jag bara, jag repeterar min fråga, varför? Denna sak med ljud. Nu visar att den är inte helt fruktansvärd i slutändan, men den är rätt fruktansvärd. Det värsta med den var att den var monterad i kartongen med några plastbågar under, och då stod det så här, these parts are not these plastic blah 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 are not part of the toy. Och jag tänkte, ja, men då är det väl bara att ta bort dem då. Inga instruktioner, ingenting. Och de var helt omöjliga att ta bort. Det visade sig att man skulle ha en liten skruvmejsel och skruva bort dem. Jag har aldrig varit med om en leksak där du ska skruva bort någonting som har gjort att leksakerna hålls upprätt i kartongen. För det var allt. Deras enda syfte var att saken i sig skulle vara upprätt, eller helt upprätt i kartongen. Och jag sa det bara, jag har aldrig varit med om en sån här krånglig förpackning någonsin. Så att jag höll på, du vet, i en kvart med att klippa och skruva, och innan det framgick att det var skruvar i, så bara, nej, alltså det var. Och sen sån här plast, du vet, sån här plast som inte ens, alltså det säger jag, det är för att barnen ska komma in. Det finns inte en vuxen människa i världen, inte en sax i världen som kommer igenom den här plasten. Why? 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 Du vet, elektronikprylar, sån här, till exempel såna här reseladdare brukar vara förpackade i dem ibland också. Man bara, why? De sakerna, den typen av plastförpackningar är lika idiotiska som, du vet, tecken. Alltså inte själva tecket, utan jag tänker på lakanet. Lakanen som görs utan sådana här hål för öronen där uppe. Du vet, man ska dra i täcket så att det går lättare att bara så här sticka in en hand och greppa ena spetsen, ena hörnan och dra ut. De som gör täcket utan de här hålen. Hur tänkte du?
så otroligt mycket krångligare att få ett täcke på plats i lakanet om ni inte tar såna här. Gör såna här. Why? Och nu går det fort, hörru. Tack, nu fick jag brinna av för idag. Är det därför du kommer till den här? Är det därför människor betalar... Över 20 pers betalar 49 kronor i månaden och stöttar mig för att jag ska klaga på lakan och köra tåg jättelångsamt. Tack så mycket. Jag vet inte vad det är ni ser i den här kanalen, men jag är jätteglad för att ni ser något. We're closing into Wellington och vi är sena. Såklart. 0,6 miles. Nu är det nedförsbacke, va? Ja, då stänger vi av motorn. Semaforen pekar. Down to hell. Tänk bara på den där ding, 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 i Grim Fandango i slutet. Genomspelning finns på kanalen. Skönt när det går i 30 ändå, för då märker man att man kommer någonstans. Den är lite långsam annars, den här rutten. Men det, å andra sidan, det, alltså det... Det är mysigt. Jag låter henne rulla långsamt härifrån och se vad som händer då. För det är ändå nedförsbacke, det är 20 miles per hour, 500 yards kvar. Det kanske blir jättebra. Den verkar hålla... Ja, titta, nu går det uppåt igen. Okej. Okay. Blomster? Lupiner kanske, jag vet inte. Jag som inte kan någonting. Blommor. Blomster. Ser jag plattformen nu, eller? Så jag lägger på lite. Okej, vi lägger på mycket. Jag försöker inte stanna. Bra. Så. Nu så, det här kommer bli fint. Oh, tracksuit. Sexy. Ser ut som ett visst idrottsmärke som jag inte har pratat om idag. Nej, så. Va? Nämen. Och jag har ingenting sparat. Så här går det när man tittar på tåg. Simulatorer med mig. Det blir värdelöst. Åh, jag misslyckades igen. Ja, det kanske var lika bra. Hur är det möjligt att jag aldrig kan göra det här ordentligt? Jag tittar inte ens på signalen. Det är svårt att underhålla och prata samtidigt. Men det är väl därför du kommer hit. Eller så kommer du aldrig mer tillbaka till kanalen. Det var kul att du var här. Hej. Tack för att jag fick slösa med din tid. Och fallera ytterligare en gång. Jag är sämst.